Vad i helvete? Du är väl inte död? Jumbo! Vakna för fan! Ja. Men hur har detta gått till? Vad fan gör jag? Hur får man liv i en sån här mun mot mun metod? Gör något för fan! Spela något, musik, dans! Vad som helst! Spela, sjung! Dansa för djävulen! Gör något! Spela. 2, 3, 4! Du som vandrar ensam i livets maskerad och som tycker allt elände, styr dina steg mot en lokal som har dans, så ska du se att alltihopa vänder. För i livets lotteri är det vinst varje gång, varje gång vi spelar upp till dans. Nej, fisken är inte död. Den bara vilar sig. Jag fick en liten chock förut när den togs upp ur vattnet. Så hastigt va? Ja. En gång hade jag en förskräckligt ledsen vän. Han blev blåst på sin försäkring av Trygg Hansa. Jag honom tog till en danslokal och snart så fick jag se honom dansa. För i livets lotteri är det vinst varje gång, varje gång vi spelar upp till dans. Han är bara medvetslös. Jag är övertygad om att han kommer att repa sig. Va? En chock. Han fick en chock förmodligen. En chock! Och en annan gång hade jag en annan ledsen vän. Han blev också blåst av Trygg Hansa. Vi har talat med en expert som har undersökt fisken. Han kommer att bli helt återställd. Fisken alltså. Och snart så fick jag se honom dansa. För i livets lotteri är det vinst varje gång, varje gång vi spelar upp till dans. Vi är upprörda. Vi är upprörda. Vi är chockade. Vi är chockade. Hur kan man göra så? Ja, hur kan man göra så mot ett oskyldigt djur? Va? Vad sa du? Är vi inte överens? Jo, vi är överens. Jo då, vi är överens. Ja, jag har haft många ledsen vän som alla blivit blåsta av Trygg Hansa. Och alla har jag tagit till en danslokal och snart har jag fått se dem alla dansa. För i livets lotteri är det vinst varje gång vi spelar upp till dans. Ja, i livets lotteri. Det här kallas underhållning. Jag heter Per Borgonberg. Det var en mördare i fisken. Det ska du vara. Hej då. Stora kön.